Ja, nu ska jag se. Vi har samlats här idag. I tu ska bli ett ett. Även hjärtat kan gå i tu. Men jag har frågan, ni har svaret. Ja eller nej? Ja. Ja, då förklarar jag er för gifta eller förgifta. Ja, förgifta. Nu må bruden kyssa. Nej, genom mig! Nej, så unga! Här får du fram med vänken med till natt. Jag gott folk! Nu ska det dräckas! Nej, nu ska det ätas! Ja, så ät vi först!